nu Simon! Höger, vänster! Kom igen, bättre kan du! Höger, vänster! Kom igen nu Simon! Varför måste vi göra den här vandringen? Simon, du får förstå här nu. Jag är så himla trött på dig! Men, varför måste vi ta den här vandringen? Frisk luft är för fan med bra för dig! Du behöver lite frisk luft! Jag har sett dig, du sitter i hemma! Spela! Oj, jag har gått en kill! Okej då, jag gör väl det, för jag vill inte så jävla lat då. Men nu går det bättre. Nu är jag mer rask i tempo. Vad fan är det? Går det för dig? Går det bra? Okej, bra.